igenom endast 15 år gammal. Och ännu idag, nästan 40 år senare, älskas hon både som sångerska och skådespelerska. Men kanske främst för att hon gjorde en lordi och gav Norge landets första ett efterlängtade Eurovision-seger med Poppysocks år 1985. Kvällens gäst är Hanne Krogh. Som burde vært mine, orke blitt til.